Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Luigi's Mansion 3 på kanalen Mustaschik. Det är jag som Danne. Det är jag som Pattan. Och här är en katt. Det är kissekatten som käkar på knapp. Vi kom in till hissen och sen så hände det hyss. Ja. Vad gör den? Den käkar upp knappen. Så den katten har nu stulit våran, den vi behöver gå vidare här. Ja, det är knäppt. Det är knappt så jag förstår det. Så att jag förstår det. Vart är jag? Här är du. Ja just det, förlåt. Du vill in här och se. Jag vill också vara med. Bra, vi tänkte på samma lama skämt så här tidigt. Ja, det är fantastiskt. Det är bra, det är ett tecken, på, det är ett tecken på någonting vackert. Kissekatten, nej! Jag ska ta och dammsuga i din buse. Jag ska ta och skjuta den nackan. Ni har flyttade. Ja, men jag har bråttom nu, vet du. Vi har varit här förut. Ja. Okej, okay. Så grejen är det att kissekatten, den lämnade spår efter sig tvärt. Det var så här, vi såg att den gick åt viss håll. Men nu vet vi inte. Man kanske kan gå här. Ja, men det var här vi just hade bossbattle. Ja, kolla. Här måste kissekatten! Kissekatten! Jag ska dammsuga dig och skicka dig till kattlådan. Skicka dig till kattlådan? Ja, det tycker jag. Men du, det kanske är en sån här... En sån här. En sån här. Liten drackare. Nej. Jag vet inte vad. Jag tror att den har gått till visst område. Vi måste bara hitta den. Denna kissekatten. Lille kisse. Ständigt denna kisse. Men jag gissar på dörr nummer 4. Ja, vi kan gå dit. Och en pengasäck! Det var en pengasäck, eller? Kissen. Ja, det var en säck i alla fall. Nej, det var en brinnande säck. Nej, det var ju facklan. Det är facklan, den vi hade förut. Ja, det var den inte. Då får vi gå vidare. Aha. Jag tänker vi får öka lite tempot nu, för jag blev förbaskad över att den katten snodde det som är vårt. Ja, nedrans kissekatt alltså. Men du, vad hände med... Det var någonting! Vadå? Nej, men det var ju en tavla som fladdrade. Aha. För då kanske det kommer till nya spöken i alla fall. Ja. Och smäck! Och smäck! Smaka Luigi här! Smäck! Nej, men inte jag! Jo, du kan få smaka. Au! Nej, men hallå där. Nej, men han har sån där. Nu måste jag lära mig kontrollen igen. Vänta, hur fick man... Nej, man skulle bara suga bort glasögonen. Ja, precis. Den suger upp då. Så, nu är jag med. Sug bort dem. Alltså. Vet du, slå dem mot varann. Slå dem mot varann. Nej, okay. Min, han dodade. Det är bra. Känn dig uppsug. Jag tror att det är inåt de här husen nu, för det är värsta så här suspekt att vi kommer till just det här rummet igen. Ja. Vi kan gå in här. Vi går in och kollar. Hallå där. Hallå. Jag vill ta mig in. Så sa han också. Hallå? Och jag tror det var pengar inne. Ja, jag hittade några pengar. Hallå? Pengar. Ge mig mera pengar. Nu kan vi gå in här och hitta skatter. Tjo hej! Tjo flöjt! Det var kissekatten. Alltså den nedliga kissen. Jag ska ta och dammsuga upp dig. Viskas! Det är ingenting för dig inte. Wow! Vad cool den där blev. Wow! Det där var nice. Wow! Det är helt galen. Det här var otippat, måste jag säga. Ja, men det här var nice. Kissen! Vad hände med den här? Ska man skjuta ner den eller ska man klättra upp? Ja, vi kan... Man klättrar upp! Jag fixar! Om man släcker bara ner så kan man äga den när den kommer du ner igen. Du ska göra så, ja. Ja, jag tänker det. Jag kan inte klättra upp där. Nej, det kan du inte. Jag får inte klättra. Det är bara för dig. Det är bara för riktiga människor. Det här, va? Det här var oförskämt. Nu är det oförskämt, ska jag ta dem för dig. Är du kissen? Ja, plutt. Ska jag blinka han? Ja, Potter Kitty kommer fram och det är din chans. Var försiktig, hitta rätt ställe att använda Strobbulb. Är det den här? Nej. Ska vi hämta någonting kanske? Nej, jag når inte. Jag tror vi måste hämta någonting. En bulb. Vi ska ha en Nej, vi kan inte ta oss ut eftersom att vi är... Men vad händer om du går in i TV:n? Men den... Ja, kom igen, var försiktig, även strob. För den reagerade här uppe när jag kom ljuset mot den. Det gör det fortfarande här nere också i och för sig. Ja. Men kan man inte på något sätt... Ja, men vi prövar gå in i den här. Vi prövar. Det kan jag inte göra. Nähä, då är det någonting här vi ska göra. Mm. Och...
Är det sånt här tillfälle nu när vi är dumma igen? Ah, jag sköter ansiktet. Kissen! Kissen! Rätt tillfälle användas den. Nu, hoppa ner. Jag vet inte varför. Jag sköt på honom, men jag kan fortsätta. Men vadå? Han säger att vi ska använda rätt tillfälle. Men ja. Det är väl det vi gör. Men om jag kallar på honom, för jag skjuter på honom så här. Ja. Så kallar jag på honom. Hör du, kissekatt? Eller kanske man ska chilla och låta honom vara i fred och inte titta på honom. Om man tittar åt andra hållet så kanske han hoppar på sig en stund. Så är det definitivt. Vi ska inte titta mot den. Okej. Okay. Titta mot den, du gör så direkt. Så vi tittar andra hållet. Ah, okej. Okay, andra hållet. Okay, sen så vänder vi oss snabbt. Snabbt! Nej. Men om jag lockbete då? Jag lockbete. Nej, inte lockbete. Jag tänkte vi ska chilla lite grann. Vi ska chilla lite grann. Vänta sen gör rätt tillfälle. Men vi förstår! Nej, okej. Okay, vi måste vänta till sexet. Okej. Okay. Okej, okay, jag förstår. Vi måste chilla. Da, la, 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 jag är en reddis. Nu då. Åh! Snyggt. Den där ding i alla fall. Ja, den dingade till. Okej. Okay. Ding, vänta. Ding. Vänta. Ding, ding. Röven! Okej, okay, men kanske jag ska använda den där då. Ja, pröva. Vi prövar den och kommer bakifrån. Gör det nu. Nej. Kan jag bara ta och suga på den? Nej, det tror du ska göra. För jag tror att vanligtvis ska man faktiskt lämna Luigi åt sidan här. Så använder man Guidi för att lysa den. Ja. Men vi förstår! Eller men förstår alltså, vi inte? Nej. Strobob. Det är det vi gör. Okej, okay, det gör vi så här. Han kommer sig förmodligen att attackera dig. Och då kommer jag... Mm. Då kommer jag släppa lös. Du låter inte ta mig, va? Nej. Jag trodde att vi skulle vara redo där. Okej, det här blir bättre. Okay. Nu får du stå. Nej, men jag tror inte du behöver stå så där långt borta. Nej. Okej, jag står närmare. Då. Ja. Åh, jag är en reddis. För det är det han... liksom... Det är det han är ute efter. Ja, jag märker det. Där är det tillfället. När han gör det. Det är exakt det vi ska göra. Ja, men... Okej, okay, jag fattar. Okej, okay, men då ska men vi ha... Men du kan bara stå bakom och sen säger han bara... Rang! Strobalb. Ja, men du, ska det vara vanliga. Ska det vara den här då? Ja. Ja, men vanliga bara. Vi kan ladda den och... Nu! Nu. Så ja. Åh, varför var det så svårt? Dubbelsvans. Ja, oh, just dubbelsvans. Jag vet inte. Dubbelsvans. Det är dumma kisse. Dumma kisse. Dumma kisse. Fy kisse. Dumma kisse. Wow. Men jag fick en svans. Oh. Yes. Oh, den svansen. Jag tog en av svansarna. Nedrans kissekatt. Fick grejen nu eller stack han? Nej, han stack. Han har ju svalt knappen. Eller... Goddag. Hallå? Mario. Åh, vilken där uppe är det nedriga kisse. Ja, det var precis. Det var den där tavlan som... Eller panelen som fladdrade. Nu gick han... Han är fortfarande där uppe. Hör du, kissen? Han bara hoppar här. Det är orimligt. Ska man skjuta på han kanske? Det kan vara en sån grej. Nu försvann han, va? Ja, nej. What? Kissen? Kissekatt? Alltså, du är orimlig. Vilken dryg. Nej, jag tror inte att det är den. Nej. Det måste vi ska vinkla om lamporna på något sätt. Ja. De här lamporna, tänker jag. Man kan vinkla om dem på något schysst sätt, kanske. Ja. Alltså, det, oj, vad den där rör sig. Ja, jag ser. Du, om du klättrar upp här. Ja. Och du klättrar. Du kan vrida upp mig! Ja, det gör wow, så här. Wow, att det tog så lång tid att komma på det. Så. Haha! Kissen! Au! Kissen! Hör du? Nej! Okej. Okay. Nu måste du komma ner. Mjau, mjau. Får du ner? Ja, ah, den är orimlig. Så då måste vi hitta en våning ner. Kom nu. Ja, ah, men då... Au. Okej, okay, men det är lätt. För då är vi på våning 7. Så då går vi till våning 6. Ja, men måste... Jaha. Ja, kanske måste göra det då. Ja. Kanske måste göra det. Vi måste ha det för att komma vidare. Tusan. Åh. Oh. Åh, oh, nej. Vad är det här för bollar? Har den här börjat leva nu? Ja, det har den. Vänta, vi ska flytta på den. Hopp. Bonk. Jajamän, jag är inte rädd. Ta och smacka den. Smacka. Jag är inte rädd. Nej, ta den. Sug upp skräpet. Han kräks på det. Ja, lille gubben. Han har dålig i magen. Aj! Jag sköt ju på honom, vad tusan. Åh, men jag försökte stämma snabbare.
Ja, så givetvis. I got him. Så där, topp, flutt. Yay, nu är du riktig soptunna igen. Ja, nu är du en riktig sopa. Ja, nu är du en riktig sopa. Ja, oh, yes. Nu ska jag förstöra den här. Jag är less. Ja, det tycker jag. Wow! Det fanns massa pengar där, det är bra. Guld, tack. Vi börjar bli rika. Vi har ändå 22 500. Ja. Mm. Nästan lika många prenumeranter som vi har. Det... Just nu. Vi har precis kommit vid 23 000. Just det. När vi spelade in det avsnittet. What? Det är lite coolt faktiskt. Ja. Kul grej, hörni. Ja, det är roligt. 23 tussingar. 23 tussingar. Vilken var det var den där? Tussingar. Så. Nej, vänta. Sorry. Vad är det här? Ja. Det var min buse. Men ta den då. Nej, men smaska den bara. Smaska. Gud, de är alldeles stressade de här. Men faktiskt, det här är så typiskt Luigi's Mansion-grej också. Att de spökena gick bara till en annan våning. Så måste man hitta igen dem. Oh. Vanligtvis är det såna grejer man gör bara någon gång. För nu är vi på våning 8. Vi ska ner till våning 7. Ja, mest troligt. Så det brukar vara en grej som är bara för att leta upp såna här specialboos. Man får extra poäng för grejer. Boo. Mario. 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 Den roligaste biten i det här spelet. Mario. Vart har vi kissekatten då? Det blir väl vid trädet antar jag. Ja, men alltså. Men vart? Det hade varit väldigt irriterande. Oh, oj. Jag behöver den där. Ja. Väldigt irriterande om den. Nej, men vänta nu. Det här är fel håll. Vi ska ju hitåt till höger. Va? Och till höger. Det finns inga höger. Va? Vi måste uppåt. För det här är det kommer vara då. Ja. Ja, just det. Det här är ju typ under. Just det. Just det. Ha, just det. Det är frågan om vi ska hela vägen upp. Jag hör att här är det småttingar. Kom hit, jag ska äta upp över den enda som är stora vargen. Yes, ta dem. Ni är mina små grisar. Wow, det där var teamwork. Och jag har vargen. Ja. Det där var teamwork. Jag gillar det. Ja. För nu är det så här, det enda vi ska göra det förmodligen gå längst upp för att kommer kissen vara irriterande. Men det är jag lugnt. Vet. Vi springer. Det är jätteirriterande att man ska måste gå så långt i onödan. Ja. Ja, just det. Så. Ursäkta. Oops. Okej. Va? Wow. Vad är meningen med detta? Vad är meningen med detta? Det är frågan om vi ska in något av de här rummen bara. Men jag tror vi chansar på att det bara är längst upp. Ja, det borde vara längst upp. Mm. Alltså han åkte genom golvet rakt ner. Ja. Rakus nerus. Rakus nerus. Men det känns också mest... Där hade vi någonting. Ja, just det. Men det där var den som vi öppnade. Den har ju blivit där. För den var pengar i den förut. Okej. Vi springer. Springer som vinden. Vi verkligen bara springer rakt igenom. Alltså, det jag tänkte säga det är att det här tycker jag är lite taskigt att man ska måste springa på det här viset och springa tillbaka på stället man nyss har varit på. Ja, men det kan jag göra fel också. Det kan vara någon annanstans. Ja, men han gick ju neråt. Men det kissen gick ner. Kissen gick ner. Vänta, där var vi här. Oh, där har vi en pojk. Ja, det var inte jag som gjorde det. Det får vara med mig. Sorry! Här försöker jag vara duktig. Så... Jag tycker du var duktig. Ja, men du bara drog. Drog iväg. Är inte det här längst upp? Jo. Nej, det är inte alls det. Vi ska upp här. In igen. Vi är en våning till. Hello. Vi ska hoppa. Men, nej, eller vi går igenom hålet ju. Ja, vi går igenom hålet. Sorry. Hålet måste vi igenom. Det här ska vi putte. Putte, ska jag putta dig? Putte. Ja. Putt. Det är lugnt. Grejen där katten kommer in och stör oss. Nu ska vi komma. Vi måste visa vem som bestämmer. Ja. Ba-bank. Wow. Så. Jag springer bara. Fort ska det gå. Kom igen nu, Guigi. Din slämpropp. Alltså, nej, han är chanslös. Han är helt chanslös. Ja, men du är snabb. Det hänger om med mig. Om nu inte kissekatten är här, då är det ju väldigt, väldigt frustrerande. Det kommer bli jättefrustrerande och pinsamt. Kissen! För det var här från nämligen, var ska den annars vara liksom? Ja, jag hoppar ner. Jag är less på det. Efter en stund hör man... Hej då.
Jag hörde det inte. Det är jättekonstigt. Det känns ju nu som att vi nästan lurar oss själva. Ja. Men det var ju gubbar längst ner som ja, jo. Vi... Ja. Oj. Ja, men prova ställ det där. Och exa. Jag tyckte på X. Exa. Tryck på X. Ja. Nej. Vi faller ner. Ah! Åh, nej. Ja, men då kan det inte vara där. Nej, men var men skulle det då? Inte ha varit där. Jag kollar med Egad. Ja, för säger. Egad kanske vet. Åh, så frustrerande. Ja, jag har sett paranormala aktiviteter på våning 1. Kul grej. Nej, ursäkta. Det var en fis. Mm. Han är även någonstans på den här våningen. Ja, men dark light för att visa to figure out where it went. Behöver du någonting? Vill du prata om känslor? Kommer du ihåg? Tusan. Kommer du ihåg någonting viktigt? Ja, viktiga saker. Det var någon som ringde mig, en försäljare. Tänk att svara. Jag har inte tid med det. Oh my god. Den visar också fotspåren. Vänta. Kissen har klättrat upp, här. Oh my god. Nej, du måste. Så den var ju typ ett rum någonstans. Du fick en slimehatt. Det är jag som är slämmig. Jag är så slämmig. Wow, det där var ju faktiskt ganska användbart. Om man då visste det direkt. Ja. Då säger man så här, men Danne, varför, det kunde ju bara få att äga det rätt. Ja, det kunde min. Det kunde min verkligen gjort. Woho! Men vart är det roliga i det? Ja, det kan man fråga sig. Kissi. Har du kul nu va? Här gick den in, här gick vi inte in. Så att... Är det Jo, nej. Nej, här har vi inte varit. Hallå där, kiss, nej. Där. Ah. Där är någonting. Den har klättrat upp. Reagerar på någonting. Är det du som... Åh, pengar. Aha, men vänta. Men han har ju verkligen varit här och grejat. Om vi tar bort den här. Han har gått ner här. Han är här inne. Ja, det är klart den är det. Klart den är det. Där är den. Kissen! Din nedrans kissemiss. Åh. Där har du. Wait. Du ska ta säga ett par ord. Åh. Vart han lägger nu då? Åh, kissen. Alltså, så otroligt irriterande. Du får han gömma dig just nu. Jag går och suger upp saker här. Åh, snap! Okej, jag gör samma sak igen. Samma grej, samma rutin. När han är redo att ta. När han är redo att äta. Men det ska inte bli. Hadoken nu! Åh. Så. Yes. Smaka på den här. Nej, ja, du tog den. Bra. Hjälp stopp. Jag tar svansen. Svansen. Fantastisk svansföring. Yeah. Fick en till svans. Åh, han har bara en svans kvar nu. Ja, jag tycker att vi borde kunna använda spöksvansarna till någonting. Ja. Har du någonsin ätit spöksvampsoppa? Nej, men det här kan bli första gången. Jag tycker det är som en ganska äckligt. God, äcklig soppa. Blä, säger jag. Blä, jag säger blä. Mm. Inte roligt. Ha, inte gott. Kan man nu se att han har bara gått runt här eller? Nej, han är här. Här. Se han här. Ah. Ja, han gömmer sig på högen här. Han gömmer sig i högen. Ta bort. Nej, på. Han stod på högen. Eller så var det bara... Det är markör tror jag. Ja, kanske. Aha, men nu minns han. Kissen. Mm, det här tömde vi en gång, men vi fick som ingenting av det. Nej. Miau! Oh. Miau! Ja, han klättrade uppåt. Ja. Nej, gick han upp? Han kanske bara våning upp på den här våningen här fortfarande. Ja. Så han är kanske bara... Det är nu vi ska upp igen. Miau! Nedrans kattskrälle. Miau! Nedrans kattskrälle, säger jag bara. Oj, nu sprang jag över spindeln. Svarta änka, det bara, jag går på den här. Det är lugnt. Jag är inte rädd. Man kan ju ta ett bett, har jag hört. Ja. Men kan du bara... massor pengar. Ja, det var en guldis. Åh, det var till och med massa andra goda saker. Mm. Så det ska vara. Du, vet du vad jag käkar då? Vad? Hamburgare. What? Mm-mm. Jag älskar ju hamburgare. Ja, det var gott. Åh, kolla här. Hej kompis. Ja, om vi tar vars... Det är någon som ligger i hans mun. Eller, vad var det där? Vi var två för att dra loss honom, det vet jag. Jo, men... Vad var det vi slet i? Hade han käkat upp en kompis? Ja, alltså, kanske det var två spöken på en gång. Mums Filibabba. Där är han. Han är här. Det kan gärna vara en hon också, vem vet jag? Nej, så kan vem, det vara. Vad vet jag? Vem är du, vem är jag? Levande. Åh, kolla här. Vi ska plötta och så ska vi bara... Ah, smak! Vänta, jag hjälper till. Hand! Nu!
Hadouken! Yeah! Hadoukus! Kissen! Kissen! Haja dama! Men ska du ner här nu kanske i... Ja, de fyller på vatten. Det var det vi gjorde förut, men vi aldrig fattade varför vi gjorde det. Ja. Det är nu vi förstår varför vi gjorde det. Ja, nu förstår vi. Vi förstår så mycket. Vi smarta. Och... Fick jag några pengar av dem? Nej, det fick jag inte. Vad var det du skulle göra här? Du ska gå om vattnet här nere, va? Vad var det här? Borta vid spindelväven. Åh, nej. Jag gick... Ja, just nej, det. Jag skulle gå igenom här. Upsi. Nej, men hallå. Här kom jag. Och vi alla vet att katter hatar vatten. Just det. Wow! Jag kan galen, galen panna. Jag kommer ut här. Okej, jag killar här borta. Åh, så... vad fint det är det här hörnet. La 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 la. Jag som älskar hörn. La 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 la. Nu du. La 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 la. Se... Cheese! Ja! Ja! Nej! Det är min kisse! Min kisse! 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 Wow, vad mycket hjärtan du fick! Kisse! Ja, jag hade tur. Sista svansen! Åh! Oh. Sista svansen, den är nu. Åh, oh, då har han ingen svans. Nej. Hör du det? Han har ingen balans längre. Van kräks. Ja, spott upp den där till oss nu. Äntligen! Ta tillbaka eran ledarens knapp! Tack så mycket. Jag behövde den där. Vi behöver den. Jag ville så gärna ha den. Yeah! Yes, jag fick tillbaka samma sak igen. Ja, det är så bra. Äntligen. Nu ska vi bara tillbaka. Nej, men då kan vi ju gå den korta vägen, tänkte jag. Men vi är ju längst... Ja, vi går väl upp. Det är bra. Eller om vi inte kan bara hoppa ner. Jag tror inte... Nej, det går inte bara hoppa ner. Vi måste... Eller? Jag vet inte. Jag tror vi måste gå upp och sen åka ner. Det blir bra. Det går fort. Ja. Men vi tänker göra så här i alla fall. För att ja. Jag tror att det är ett bra tillfälle att avsluta den här episoden. Och in nästa... Ah, du puttade mig! Va? Jag tror du puttade mig. Nej, det gjorde inte jag. Jag skulle aldrig putta. I nästa avsnitt, då ska vi äntligen fara till nästa våning. Oh. Wow, säger jag. Och det känns nice. Miau. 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 Wow. Alltså, wow. Okej. Okay. Okay, ja, men det blir bra. Jag tycker det var kul. Det var skämt med klös i. Oh, wow. Vi ses nästa avsnitt tills dess. Det är jag som är Danne. Jag som är Fattan. Hej då!